avstukad fot på Josef Salek som gör att han inte kan vara med. Och idag, där är en bollstöld utav Mille Skog som har med sig Haier, avslutar själv. Och det var inget bra val utav Mille Skog. Friedrich kan göra en räddning, men vi 3-2 in i mitten om de skyndar sig. Det där är en bra boll mot Valta. Och här, Valta igen! Och då är det mål! Ja, det är den där bollvinsten du var inne på. Man hade en efter en minut. Då lyckas inte Mille Skog göra någonting av det med Ljungberg som har varit riktigt bra den här halvleken. Hittar den där passningen jättebra till Valta. Vinst såklart vidare till Mille Skog, men så får han det till skänk. Och här, farligt! Och räddningen från Tonander är högklassig. Vicky på den första stolpen. Går mot en bortre. Inga problem för Friedrich. Kan det bli ett omställningsläge nu då för Malmö? Nej. Oj då. Det där är farligt. Det är så farligt att det blir mål. Det är jättetrevligt för Ricardo Friedrich. Och det är 2-0 för Sirius. Adam Wikman. Klart det är Wikman. Jag tror när Friedrich tittar upp så ser han inte honom utanför synfältet där. Måste ju såklart skanna av hela plan. Och kolla där. Det är ju... Ja, det är bjud. Här är Tali. Oj. Och här Bolin. Och det är skottet. Och här Tali. Och här Nanasi. Och då är det reducerat. Jag vet också. Avslutet från Bolin. Lite lurigt mellan benen. Räddning från Tonander. Men sen så blir det för tungt att hålla emot. Ja. Oj, oj, Tali. Och det är så elegant. Det är så oerhört elegant. Ett kvitteringsmål. I straffområdet att han rycker sig loss som man gör, men att kortpassa sig, klacka sig fram till ett sånt här läge som man gör och sen avsluta på det sättet som Bolin gör, det där är ren och skär klass. Och han gör mål igen, Hugo Bolin. Det är bara fjärde, femte start. Bolin mot mitten är Joakim Persson. Sinnesnärvaron, tekniken, ja, okej, kanske lite tur med mest skicklighet att få in den där returen med två Malmö-spelare emellan. Jonsen, spelare på väg framåt. Vad blir det då? Det blir 3-3. Det är 3-3 och Isak Kiese Thelin. Malcolm Gäng som ser ut att släppa den här bollen och inte gå på den överhuvudtaget. Vart tar bollen vägen? Det blir skottläge. Och det blir mål! Frosset! Vinner inte den duellen, gå upp i den duellen och sen så alltså Zetterström har ju guldläge att dra till, men han får...